först. Så vi ser då vad Guds tanke, och sen kommer då syndafallet och det andra. Och vi lever nu i den yttersta tiden där det verkligen är krig om de här sakerna liksom. Och djävulen vill få med så många som möjligt på hans avbild istället för Guds avbild. Och här gäller det att vi är starka och håller ut liksom. Men vi börjar från början. Gud sa det, låt oss göra människor till vår avbild, till att vara lika oss. Det ska råda över fiskarna i havet och, ja, lite fel där, men ja, ni fattar. I havet och över fåglarna under himlen, över boskapsdjuren, över hela jorden och över alla kräldjur som rör sig på jorden. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sade till dem, var fruktsamma och föröka er och uppfyll jorden. Lägg den under er och råd över fiskarna i havet, över fåglarna under himlen och över alla djur som rör sig på jorden. Det här har vi hört förut. Men det är det här som är liksom under attack då. Om vi tar nästa bild då. Ska vi se. Här då. Sen är det ju då att ormen lurar Eva att äta då frukten. Vad det var för frukt är lite spekulationer. Vissa tror att fikon, äpple är det vanligt, men ja, det är mindre viktigt. Men i vilket fall så kommer ju döden in. Och sen då så står det så här då. Det här är innan syndafloden. Och det är här då som vi kommer in på saker och ting som man inte pratar så mycket om, men som är en viktig grej nu att förstå i den här sista tiden, så vi förstår vad det är som attackerar oss egentligen. För det står ju så här då. När människorna börjar föröka sig på jorden och döttrar föddes åt dem, så Guds söner, och det här är alltså änglar, alltså Guds söner, det är ett, kommer i lite olika ställen. Det här begreppet, alltså, det är en typ av ängel. Om man går då till hebreiska grundtexten så står det liksom väktarna. Det är den typen. Sen finns det serafer, ja, det finns keruber. Det finns lite olika typer av änglar. Precis som det finns olika typer av människor. Vi har ju så här, alltså, skåningar och östgötar och allting annat. Så finns det olika typer av änglar också. Men det var just, om man går till grundtexten, väktarna, det är de. Och de gjorde det de inte skulle göra då. Att de gick in till människors, de såg att människors döttrar var vackra och de tog hustrur alla de ville ha. Då sa Herren, min ande ska inte bli kvar i människan för alltid på grund av deras förvillelse. Deras kött och deras tid ska vara 120 år. Och på den här tiden levde ju människan 900 år kan vi säga. Så här Adam och Eva. Så det här blir det lite då ännu mer, man faller djupare i syndafallet så att säga. Hade inte det här hänt så kanske vi hade fortfarande levt 900 år eller någonting. Så att, ja. Och vid denna tiden, då Guds söner gick in till människornas döttrar och dessa födde barn åt den, och även senare. Så det här är alltså fortsatt. Det här är någonting som finns även idag, fast på ett annat sätt. Men det finns ändå. Levde jättarna på jorden. Detta var forntidens väldiga män som var så ryktbara. Ni får också fråga mig lite. Jag kan gå igenom det, men sen kan vi ta lite frågor, för det här bra att ha en dialog om, för det är inte alla grejer man förstår direkt så här. Så, men det är, ja, jag kommer till kärnan i budskapet, för det är någonting som vill packa på oss, eller komma in i våra liv nu väldigt starkt, just det här ja, som har med det här med jätten att göra. För sen vad som händer, om vi tar nästa bild. Ska vi se. Ja, då finns det ju så här böcker då, utanför Bibeln, men som förklara det här i mer detalj så vi fattar det här liksom, vad det handlar om. Det här är en bok som heter Enoks bok. Den är citerad i Nya testamentet också, i Judas brev. Och den här kände ju då Jesus och lärjungarna till, och den finns med i Döda havsrullarna, i många arkeologiska fynd att hitta just den här boken. Och, men den är inte med i Bibeln. Men grejen var att den var nog med från början. Och det finns, nu säger jag inte att de har alla rätt, men etiopiska kyrkan i ortodoxa etiopiska kyrkan i Etiopien, de har kvar Enoks bok i sin bibel. Så den här togs alltså bort av
katolska kyrkan, eller kyrkan, det var inte katolsk ändå, men på 400-talet så tog man bort den här och la den bland apokryferna och så. Men den har funnits med. Och sen har den hittats då i arkeologiska fynd. Men den säger inget annat än vad Bibeln säger egentligen, så då kan man liksom ha med den i, när man förklarar den här grejen. För det här då, vart det här då hände, de här änglarna steg ner, det är alltså en geografisk punkt, plats som vi kan alltså besöka. Om vi åker till Israel så kan vi åka dit. Jag har varit där 3 gånger nu. Och det är berget Hermon. Det står det så här att det var tillsammans 200 stycken. Och det steg ner på Ardis, det är berget Hermons topp. Och det kallade det Hermons berg. För att det svurit och sinsemellan utstött förbannelse. De här änglarna, de hade förbundit sig att göra vissa saker, bland de här jättarna och så vidare. Så det är någonting som hände då innan floden. Och det här är då, skulle jag vilja säga, det största anledningen till att Gud dränker hela jorden. För att det kom massa varelser som inte skulle vara här, som inte var Guds avbilder. Och det är det här som kommer igen nu då. Jag pratade då givetvis om det här med då AI, robotar och andra saker då, som man vill hela tiden försöka mixa då, mänskligt DNA och annat DNA. Och sen göra nya varelser. Vetenskapen håller på med massor konstiga grejer. Och det här är problemet är då, vissa tycker det är häftigt också, de kan göra snabbare saker än vi, de tänker snabbare och allt det här. Men vad det leder till att vi får någonting som inte är Guds avbild som styr på jorden. Och det är det som är problemet. För det är vi som ska göra det, människan. Alltså. Men det som är problemet. Okej. Vi tar nästa bild. Och då säger Jesus också en väldigt passande grej. Och det säger han också här uppe, det här är ju i norra Galileen. Han säger det här också i ett sammanhang när han är just ganska nära det där berget och så vidare. Så som det var under Noas dagar, så ska det vara när människosonens kommer. Nu ska vi säga, nu kanske jag sa lite fel där, Matteus 24, då är han i Jerusalem, ursäkta mig. Men han är i Israel, så det är inte så långt bort. Men han var ju väldigt mycket där uppe i norra Galileen. Och precis där det här berget är. Och en annan grej, nu har jag inte med det här i presentationen här, men det är också det att troligtvis det här förklaringsberget, när han alltså visar sig i sin härlighet, det troligtvis är också på det berget. Det finns lite forskning om det, att det troligtvis är där han gör det också. Just för att då gå till attack mot de här änglarna, det änglarna gjorde, då kommer han liksom att visa vem det som egentligen bestämmer dem. För det här, de här jättarna och allt det där, de tog ju över hela jorden. Liksom. Och det var därför Gud trängte. Och sen bara då mänskligt DNA, alltså Noa och hans söner. Då, det var ju de som fick jorden sen efteråt. Men innan var det andra som försökte styra. Så, men vi behöver inte vara rädda heller. Om vi tar nästa bild bara. Vi ska inte vara rädda för det här heller. Vi ska veta att vi har ju, som vi är Guds avbild, så är det, de är rädda för oss. Alltså det är så det är. För när vi har helige anden liksom, då, och vi lever i helige ande, då kan vi övervinna i den här tiden. Och vi ska hålla ut till slutet, som det står där då, i Matteus 24 och så vidare. Men det kommer ju nu en invasion av de här olika grejerna. Det är inte bara mobilen liksom, utan det kommer saker och ting som, ja, det kanske blir dörrvakter på någonting, och även i kyrkan, jag har sett, det var ju till och med några AI som predikade i Tyskland. Ja, ni ser. Och visst, om det är så här, ja, det är inte så många som är engagerade i kyrkan. Alla har mycket tid och inte så mycket tid och så här. Nej, vi tar in en AI, så här, va? Ni förstår hur det kan bli i vissa församlingar om det. Om man tycker det är bekvämt, men det är alltså emot Guds plan. Vi ska försöka motverka den här utvecklingen så mycket vi kan. Och inte vara med i den. Men vi fortsätter då. Så vi ser vad exakt det här handlar om. Hur det är kopplat då till det här med jättarna. För det är så här då, just det här med då demonerna. De här onda andarna. Det finns ju en förklaring på hur de kom till. Som inte, alltså, det står inte så tydligt i Bibeln, men det står i den här Enoks bok som då plockades bort. Men då kan vi förstå vad det hela handlar om och varför det hela tiden
finns kvar och så vidare. Jag ska ta och läsa också en, och vi kan ta och läsa det först för, faktiskt, för att då förstår man lite mer. Det står i Markus kapitel 5. Ska vi se. För då är det när Jesus driver ut den här legionen ur den här besatte som var på andra sidan sjön. Markus 5. Jag läser här bara så kan vi prata med det. Så kom det över till Gerasenas område på andra sidan sjön. När Jesus steg ur båten kom en man emot honom från gravarna. Han hade en oren ande och bodde bland gravarna. Ingen kunde binda honom längre, inte ens med kedjor. Flera gånger hade han blivit bunden med fotbojor och kedjor, men han hade slitit av kedjorna och brutit sönder bojorna. Ingen var stark nog att ro på honom. Ständigt natt och dag höll han på till bland gravarna uppe i bergen och skrek och sargade sig själv med stenar. När han fick se Jesus på långt håll kom han springande och föll ner för honom och skrek högt: "Vad har du med mig att göra, Jesus, den högste Gudens son? Lova mig inför Gud att du inte plågar mig." Jesus hade nämligen just sagt till honom: "Du orena ande, far ut ur mannen." Nu frågade han honom: "Vad är ditt namn?" Mannen svarade: "Mitt namn är Legion, för vi är många." Och han bad gång på gång att Jesus inte skulle driva bort dem från området. Och där gick en stor svinjord och betade vid berget. Andarna bad honom: "Skicka oss till svinen så att vi kan falla in i dem." Det tillät han. Det vore en annan att få ut ur mannen och in i svinen. Och jorden rusade ut för branten ner i sjön. Det var ungefär 2000 svin som drunknade i sjön. Alltså, vad handlar det här om? Jo, det är nämligen det att när de här jättarna då, som fanns innan jorden, innan floden, när de dog då, så blev deras andar, att de levde kvar. Det står så här i Enochs bok: "I de dagarna då jättarna ska mörda varandra, gå under och dö, och när deras andar gått ut ur deras kroppar ska deras kött hemfalla åt förgängelsen, och sedan ska det utan dom anställa fördärv ända tills den dagen kommer, den stora domen fullbordas över den stora världen, över väktarna, fallna änglarna och de ogudaktiga." Alltså, varför vi har en ondska hela tiden i världen som vi inte kan förklara riktigt eller greppa, varför blir det så här? Det är helt enkelt att de här är då jättarna, sen kanske inte bara, jag säger inte att jättarna, döda jättar är alla demoner, det kan finnas andra saker också. Men det är det här tillståndet som vi får leva med, och även Jesus, han drev ju inte bort dem, alltså att de försvann helt, de är kvar i det området. Men de försvann ur mannen, men de är kvar i området. För det är nämligen så att människan tillsammans med fallna änglar har skapat de här då. Och änglarna är ju då eviga, de dör inte. På samma sätt blir det med de här då jättarnas andar. Så att det är därför vi måste ha tålamod med de här. Vi kan driva bort dem och kasta ut dem och hålla på. Men de håller på hela tiden tills Jesus dömer dem, men slutgiltigt då. Och det är därför det kommer upp sådana här saker hela tiden i vetenskapen. Just det här, så som det var i Noas dagar. Alltså vad man håller på med egentligen då, vetenskapen och det här Babels torn och allting. Det är att försöka återskapa tillståndet som var i Noas dagar. Och då fanns det den här då blandningen av olika DNA. Och det här med, nu som man, så kommer nu då, robotar. Det finns till och med sex robotar. Och det finns alla möjliga konstiga grejer. De kan till och med börja reproducera. Vi kommer in på det här snart.